på Ny Generation kan du välja mellan tre roller. Coach, crew eller content creator. I tre avsnitt kommer vi få en liten djupare inblick i vad varje roll innebär. Hur är det? Vad gör man? Och vad lär man sig? Vi kommer träffa några av årets teamare som själva ska få dela med sig av sina tankar och upplevelser. Häng med, nu kör vi! Hallå gott folk och välkomna till dagens video! Idag ska vi snacka om rollen crew. Ja, det är de som fixar och donar bakom scenen, bakom kameran, ser till så att allt funkar helt enkelt. Och återigen ska vi få reda på lite mer, vad gör de, hur är det? Och vi kommer också snacka om lite behind the scenes, få se lite behind the scenes och snacka lite om Friday Night Live-produktionerna. Jag kommer att ta ett gött snack med ingen mindre än Emanuel Leima som teamar som crew det här året. Men först så ska ni få en djupare inblick av vad rollen crew innebär. Här kommer det. I crew möts ni som gillar att jobba behind the scenes, är huvud och händer bakom kreativa lösningar och vill planera in i minsta detalj för bästa resultat. Här tas en idé hela vägen från ritbordet till genomförandet. Rollen crew är för dig som värdesätter produktivitet, professionalitet och smarta kreativa lösningar. Du är redo att get to work och skapa något som berör med Jesus i centrum. I rollen crew kan du välja ett eller flera av dessa fokusområden. Teknik. Detta är för dig som vill använda teknik för att förstora idéerna. Bygg och konstruktion. Detta fokus är för dig som har ett kort steg från ord till handling, älskar nya kreativa lösningar och kan inte vänta med att få sätta händerna i arbete. Event planning. Det är för dig som brinner för att planera och styra upp ett häftigt, roligt och minnesvärt event. Okej, mina vänner, jag sitter här inne med ingen mindre än Emanuel Leiva! Tjena. Och Emanuel, du teamar i år som crew. Jajamän. Och sanningen är ju att du faktiskt har gjort det 2 år, så detta är ditt andra år som crew. Jag skojar bara för du har inte timmat 2 år som crew, va? Nej. Nu börjar från början. Vi börjar från början. Okej, mina vänner, jag sitter i ett rum fullt av teknik, sladdar, case, you name it. Och jag sitter också här med ingen mindre än Emanuel Leimar. En applåd. Och Emanuel, du teamar i år som crew, right? Yes, det är jag. Kul om du hade haft någon annan roll om du sitter här och pratar som crew. Det hade varit plot twist på riktigt. Nej, men kan du inte, du teamar som sagt som crew, men vilka fokusområden är det du har? Jag har bygg och konstruktion och teknik. Ja, just det. Så egentligen, i vanliga fall, så är det ju crew, alltså du och de som teamar som crew, som hänger mestadels bakom kameran då, va? Och kanske inte sådär jättemycket framför kameran. Nej. Men känns det ändå någorlunda okej att sitta här och snacka lite? Ja, det är väl inte mitt... Ja, vad säger man? Jag brukar inte hänga här. Jag är inte... Men vet ni vad? Som man brukar säga på Ny Generation, när man teamar på Ny Generation, så får man ibland step out of your comfort zone. Och... Jag tänker att vi rullar bandet och du ska få berätta varför valde du rollen crew. Right. Förra året, vi kan börja där, så teamade jag som webbutvecklare. Där jag höll på med hemsidan och koda lite grann sådär. Men inför det här året så dök det upp den här rollen, crew då, som var lite mer så här fysiskt, lite mer så här, lite att ta tag i liksom. Och jag som är lite mer, säger man, som en mer fysisk grabb, så här, jag gillar att kunna göra saker med mina händer liksom. Så jag vet inte, det bara kändes som att det passade bättre. Gött. Och du känner att det var rätt val då? Det tycker jag, absolut. Det är så här, jag lever bland tekniken nu, så att det är så här. Kan du inte beskriva crew-rollen med tre ord, eller tre, eller så här, superkortfattat. När du tänker på crew och från dina erfarenheter, tre ord, vad tänker du? Jag tänker ljud, ljus och Gud. Ljud, ljus och Gud. Är det den ultimata kombon eller? Jag vet inte. Kan vara så. Tycker du det kanske? Ja, man skulle säkert kunna lägga till fler grejer. Men alltså, det är så här, om det var tre saker så tror jag att det sammanfattar ganska bra. Men vad, kan du inte liksom berätta lite mer, vad är just teknik och bygga konstruktion eller crewen i sig är det som känner så här,
wow, nice. För du sa ju lite så här, du gillar att ta tag i saker, du gillar att göra saker mycket praktiskt. Men finns det någonting som känns så här som du tycker är lite extra roligt? Är det ljus, är det ljud, är det av? Ja, jag skulle säga att det är så här, för jag har ju både bygg och konstruktion och teknik, men det som jag tror spikar mig ganska mycket är det är väl att bara få hålla på med teknik. Jag tycker det är väldigt fascinerande. Liksom så här, saker funkar. Det är så här, el går igenom den här grejen och helt plötsligt så funkar saker. Typ. Så här, det är grundläggande så, men alltså, det, är så här, det är så fantastiskt. En vecka som crew då? Mm? Vad gör du? Nämn någonting som man kan göra under en vecka ungefär. Ja, just nu så håller jag ganska mycket på med våran podcast som ni kanske har sett långt ut. Men annars kan det även innehålla studerande av ljud och ljus och även lite kodande av det då. Just det. Mm. Så då är det klippa och klistra i datorn kan man väl säga. Ja. Ja, men vad härligt. Och finns det någonting inom crew-rollen som du aldrig har fått, eller som du har fått testa att göra för första gången under det här teamåret? Mm. Det är nog ganska mycket av det jag har gjort. Mm. Alltså hela den här grejen med att koda ljud och ljus, liksom, jag har aldrig, liksom, jag har sett ett mixerbord förut, liksom, så här, hur funkar grejen, liksom, det är hur många knappar och liksom, ja, man kan röra bara massa grejer att justera, liksom, så här, vad är det för något liksom. Men det är så här, då har jag ändå lärt mig att så här, vad gör alla de olika knapparna och liksom så här, jag känner mig ändå hemma där liksom, mer nu än förut. Men kul. Mm. Så nice. Man skulle kunna säga att det finns en liten utvecklingskurva då. Ja, det kan man säga. Ja. Jag har varit min del, jag har gjort det förut. Så det är så här, wow. Ja. Finns det någonting annat som du känner så här, wow, det här har jag verkligen lärt mig från min crew-roll, det här bär jag med mig, det här har verkligen varit typ som en ögonöppnare när det kommer till din roll då? Det är väl hur mycket sjukt mycket jobb det kan vara. Alltså på möten och sånt med just jul och ljus. För det är så, här, det är så mycket förberedelse som går in i ja, men bara att det ska funka. Mm. Och liksom så här, ja. Ja, men och det där tror jag är, eller jag kan ju bara tala från mina erfarenheter, att jag tror att det är väldigt lätt att man kommer till ett möte som du säger, eller kanske en konferens, event, något sånt där produktionsmässigt. Och man tänker bara så här, ja, du kommer dit som liksom åhörare, som lyssnare, bara åker dit och tänker att ja, allt funkar ju som det ska, men man fattar nog inte liksom baksidan av det hela förrän man faktiskt får se det med egna ögon och få liksom bevittna de som jobbar med det. Och det, jag tror ändå att det är viktigt att lyfta fram det perspektivet, för att det kan också vara väldigt lätt att glömma att man bara ser de som står på scen, men man glömmer, ja, de som står på scen ska ju synas, de ska höras, så hela grejen ska ju planeras så att det blir liksom ett bra flow. Och det är väl egentligen det som crew-rollen handlar om, att fixa fram, planera, jobba, arbeta så att det kan bli vad åhöraren, publiken ser. Ja, verkligen. Men Emanuel, så är det ju. I höstas under vårt teamår så gjorde Ny Generation digitala ungdomsmöten Friday Night Live. Yes. Tänk vilka minnen det var ändå. Det var väldigt många minnen där. Ska vi inte se tillbaka lite på hur det såg ut? Ge dem en liten sneak peek och lite reminder. Absolut. Välkomna till Friday Night Live. Det här budskapet om Jesus Kristus, att han gav sig till oss, eld från himlen. Han ber ju för mig och för alla i himlen hela tiden. Great! Nice. Vilken av de fyra olika produktionerna var ditt favorit? Eller vilken location var din favorit under åren? Du kanske tyckte alla var lika bra? Alla var väldigt bra. Det var väldigt fantastiskt att få göra dem. Väldigt stort. Det är den största teknikgrejen jag gjort liksom, första visserligen. Men ändå så här, wow. Men jag tycker ändå den vi gjorde på fältet var väldigt... Ja, men det var väldigt häftigt. För det var så här, på plats så var det... Även fast det såg så sjukt bra ut eftersom så slutresultatet, så på plats så var det också sån stämning. Liksom så här, hela grejen med
Men alltså alla lampor som lös upp, alltså, för det var lite dimmigt också, om du kommer ihåg. Så det var så här, det lös upp himlen med alla lampor, och man, musiken, bara stämningen var underbar. Det, ja. Just det. Det är min favorit. Och det är ju lite speciellt att vara ute på ett fält där det... Definitivt. Där det inte finns elektricitet att bara koppla in i väggen. Kan du inte berätta, hur löste ni det liksom? Ja, vi körde på elaggregat. Här så sån här... motorer då som man kör ut och så slår man igång och så får man el. Så ja. Och intressant. Vad var din arbetsuppgift under just Friday Night Live-produktionen? Ja, jag höll på med ljudet främst. Såg till så att men ljudet spelades in för att vi skulle kunna sända det. Hanna! Ja! Vad är det som händer? Vad gör vi? Vad är det som händer? Det är Friday Night Live-inspelning. Kväll nummer 2. Här kommer bli epic! Jag vill säga att det här kommer bli fett. Att vi är ute på en äng. Du, efter dagen här, vi har ju varit här inne i isoleringsbåset. Isoleringsbåset var perfekt takhöjd också. Ja, jag känner det. Jag har sett mina knä. Ja, vi håller på att spara oss filerna efter dagens inspelning. Så det här, vi har då från då två datorer idag. Så vi har vissa som överlappar varandra ibland när det har krånglat. Men så det, ja. Jag är supernöjd. Det gick supernöjd. Fantastiskt bra. Det var väldigt snyggt. Med all dimma. Ljuset blev väldigt snyggt. Och vi klarade oss trots att ett elverk dog mitt i. Så att vi är väldigt nöjda. Jag tror alla är nöjda. Det blev en väldigt bra kväll. Bra inspelning. Yeah. Och liksom de som inte kan ljud då, jag bland annat, så jag är också supernyfiken. Hur funkar det liksom, för att ja, du kan ju se en person hålla en mikrofon, men hur funkar det rent tekniskt sådär då? Ja, vart ska man börja? You tell me. Ja, precis. Ja, men vi har ju så här mixerbordsplatsen. Och så har man då alla kablar som är inkopplade liksom från, ja, hur ska man förklara det? Det är många delar. Ja. Så här, från micken till bordet. Mm. Och så från bordet in i en dator egentligen då, för våran del. Så blev det så. Men då är det också medhörning och något sånt, så att personen som sjunger eller spelar sitt instrument ska kunna höra sig själv och de andra som vill höra, för att kunna hänga med liksom, för bästa resultat. Just det. Ja, men det var en häftig känsla. Det ska vi inte sticka med under stolen. Nej. Men var det bara en dans på rosor då? Om man tänker hela Friday Night Live-grejen. Alltså hela produktionen sådär. Nej, det var det väl egentligen inte. Det var många saker som vi började ta oss över. Men jag tycker vi klarar oss bra ändå. Ja. Det var så här. Man löser det. Ja, just det. Har du något exempel på någon grej som var lite extra utmanande kanske? Nej, alltså det känns lite stort på plats, men nu när jag sitter i boxspår så är det inte så stort längre. Och det, är så här, det är ingenting som jag har tänkt på länge. Så det är... Nej, men det är också speciellt just eftersom att det var, som du sa, det var en ganska stor produktion i sig. Det var ett stort projekt och det var också ganska mycket i början. Och liksom, det är också i den fasen där vi liksom svetsas som team. Och man får lära sig från varandra och det är liksom lära sig samarbeta och allt vad det har. Så det kan ju kännas lite så i stunden sätta väl där. Man bara, det här funkar inte. Men det är ganska kul att se tillbaka nu i efterhand. Ja, verkligen. Att, vi gjorde ändå det. Och det blev ju ändå bra. Det blev något. Ibland kan man ju känna så här. Kommer det någonsin bli någonting av det här? Ja, men det blev det! Okej, Emanuel, för att liksom runda av, knyta ihop säcken. Finns det någon sista grej du skulle vilja säga till den personen som kanske står i valet och kvalet? Ska jag välja crew? Ska jag inte? Några, liksom, någon pepp? Någon uppmuntran? Någonting som du har liksom burit med dig? Tittaren är din. Dina. Din. Tack så. Men jag skulle väl säga, gillar du att göra något konkret, gillar du
teknik, bara vad som helst egentligen, för vi, så här, jag får göra lite allt möjligt liksom. Men bara kör på. Det finns mycket du kan lära dig. Jag har lärt mig jättemycket. Kan du redan saker, du är mer än välkommen. Vi vill gärna ha del av det du kan. Ja. Just do it. Send in your application. Jag är Kristna Lumpen. Teama på ny generation. Teama 21-22.